Cornells BVS router är en kombinationsrouter som gör det möjligt att ha två stycken samtidiga operatörer i en router. Det kan vara 4G och Net1 till exempel. Häng med, ska jag berätta mer. Cornell BVS V2, det är en router med en rad olika funktioner. Den har till exempel dubbla operatörer. De här operatörerna kan vara Net1, det kan vara LTE. Så man kan till exempel ha två dubbla LTE-operatörer eller en 3G-operatör, en 4G-operatör. Man kan också ha en Net1-operatör och en 4G-operatör. En sak som är väldigt unik med produkten är att båda de här operatörerna är uppkopplade hela tiden. Det innebär att routern blixtsnabbt kan växla mellan till exempel Net1 och en annan LTE-operatör. Man kan också sätta upp villkor för när man vill att det ska växla, till exempel om signalstyrkan börjar bli för låg. BVS, den finns med expansionsportar. Man kan också stoppa in Ethernet, RS-232, 485 och så vidare. Fullständig förteckning på vad du kan göra finns naturligtvis på vår hemsida. Den har också en inbyggd GPS och finns att utrusta med Wi-Fi. Och som du ser på framsidan, den har en rad olika antenner. Den har två stycken för LTE eller 3G. Den har två stycken för Net1 och sen har den då den GPS-antennen. BVS, den levereras i robust aluminiumkapsling som kan monteras på dinskena med hjälp av dinskenefästet på baksidan. Och det här är en robust router för kommunikation i de applikationer där du verkligen vill vara uppkopplad så mycket det bara går. Mer information finns som sagt på vår hemsida. Hör av dig till oss om du har några frågor. Tack för att du lyssnade.